Idag står jag här med min fucking, med mina två fucking bröder här. Idag ska vi göra värsta intervjun. Så vi börjar först med Sebbe. Vad är din typ av gussar liksom? Vad ska jag säga? Just här och jag ska ha stora meloner. Ska de vara långa eller korta? Ja, de ska vara lite kortare, men lite... Ja, det spelar ingen roll. Det spelar ingen roll, liksom. Jag svär, det har smak. Det ska fan vara arabgus med stor... Det ska vara stor gutta. Och bygg vattenmeloner med. Det minns här. Nej, nu är vi mitt inne i vloggish. Vi har mina boys här. Hej, vad händer? Vad ska vi göra? Kom, vad kommer man? Det är jag och min bror. Även fast han är 08 så är han 1000 gånger. Det är 08, bro! Jag har dratt in jävla pommes i min mat. Hej, brorsan. Hur smakar det då? Kan man få en pommes också? Ja, men vad fan. Jag doppar i det också. Jag gör. Aj. Okej, nu ska vi gå ut till centrum. Så, ja. Idag står jag med min fucking bror. Axel och min fucking bror Sebbe och min fucking bror Theo. Nej, det är, jag har några frågor till er. Vilken typ av gussar ska man ha? Vad är det bästa med liksom? Ja, med tjejer. En tjej som har stor. Hur är du då? Nej, och du? Ja, typ gul för något och så. Ja. Men hur långa ska de vara? Ska de vara längre ner liksom, så här, liksom? Vad ska det vara för något? Typ midja. Det ska vara bra. Ska det vara svenska tjejer eller så här? Typ Afrika tycker jag också. Och asiatiska tjejer också, det är det bästa. Ja, vill ni ha en shoutout för kameran eller? Ja, Insta Axel Olsson. Tamam, det är min andra bror. Men skit i det, men alltså. Vi är här ute i Emma-bok och filmar mina andra bror. Det här var... Håll här, det är jag och min fucking bror i 20 här ute. Alltså, det är good energy idag. Fucking bror Olof, alltså. Vad vill ni, man? Alltså, skojar inte med mig. Vi får se, men det är tamam.